Lektion 1. Skapa kreativitet. Det låter intressant. Var kan jag hitta stensiler för detta projekt? Jag skulle gärna börja med det snart. Det finns många bra onlineresurser där du kan köpa eller till och med ladda ner gratis stensiler. Har du kollat några hantverkshemsidor? Jag har inte ännu, men det är en bra idé. Jag ska definitivt titta på det. Jag vill ha något unikt som kommer att ge mitt projekt liv. Du kan också hitta lokala hantverksbutiker till hjälp. De har ofta en mängd olika stensiler och du kan se den personligen innan du köper. Det är sant. Dessutom är det alltid trevligt att stödja lokala företag. Har du några rekommendationer för specifika design? Om du går för ett specifikt tema skulle jag föreslå blommönster eller geometriska former. De kan lägga till en vacker touch till alla projekt. Jag älskar de idéerna. Blommönster kan verkligen ge en levande look, medan geometriska former ger en modern känsla. Exakt. Du kan till och med blanda och matcha olika stilar för att skapa något helt unikt. Allt handlar om att uttrycka din kreativitet. Jag kan inte vänta med att komma igång. Att skapa är ett så tillfredsställande sätt att kanalisera kreativitet och göra något speciellt. Lektion 2. Luftfartsmyndigheten. Plane, låt mig ta en titt. Är du säker på att det är rätt? Jag vill se till att allt är i sin ordning innan vi går ombord. Ja, jag kontrollerade detaljerna och det matchar vår resplan. Jag vill bara vara säker på att vi inte har missat något viktigt. Bra tänkt. Det är alltid bättre att dubbelkolla. Med resor kan även små detaljer göra stor skillnad i vår upplevelse. Exakt. Jag minns senast vi reste. Vi missade nästan vårt flyg på grund av en enkel förbiseende. Jag vill inte att det ska hända igen. Det är förståeligt. Att vara organiserad säkerställer en smidigare resa, särskilt när du reser till nya platser. Ja, och det hjälper till att minska stress. Jag vill njuta av varje ögonblick av denna resa utan att oroa mig för logistik. Absolut. När vi väl är på planet kan vi koppla av och fokusera på äventyret framför oss. Vad ser du mest fram emot? Jag kan inte vänta med att utforska nya kulturer och prova lokala rätter. Det är alltid spännande att uppleva något annorlunda. Jag också. Att resa öppnar upp en värld av möjligheter och nya upplevelser. Låt oss göra det bästa av det. Lektion 3. Minnesvärda souvenirer. Jag tror att få en unik souvenir skulle vara ett bra sätt att minnas denna upplevelse. Håller du inte med? Absolut. Souvenirer kan fånga essensen av våra resor och framkalla underbara minnen varje gång vi ser dem. Exakt. Det är som att ta med oss en del av äventyret hem, något påtagligt som berättar en historia. Jag älskar tanken på att välja något som speglar kulturen på platsen vi besöker, som handgjorda föremål eller lokal konst. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Det stöder inte bara lokala hantverkare utan ger oss också en djupare koppling till destinationen. Ja, och varje gång jag tittar på den där souveniren kommer den att påminna mig om upplevelserna vi hade och människorna vi träffade på vägen. Rätt. Plus att dela historierna bakom våra souvenirer med vänner och familj kan göra dessa minnen ännu mer speciella. Exakt. Det är som att ge en liten inblick i våra äventyr,
väcka konversationer och inspirera andra att resa också. Så, vilken typ av souvenir tror du att du skulle vilja få från vår resa? Lektion 4. Modefynd. Det fanns ett par byxor med klockbotten som hade ljusa blommor på, och jag kunde inte låta bli att beundra hur djärva och livfulla de var. De låter fantastiskt. Blommönster ger alltid en känsla av kul och energi till en outfit. Tycker du inte? Absolut. De kan verkligen göra ett uttalande och lägga till personlighet till din garderob, särskilt under de soliga månaderna. Exakt. Jag älskar hur moden kan uttrycka kreativitet och individualitet. Allt handlar om att må bra i det du har på dig. Och det är intressant att se hur trender från det förflutna, som klocka, fortsätter att göra comeback på modernt sätt. Ja. Det är en underbar blandning av nostalgi och modern stil som låter människor omfamna sitt unika modekänsla. Om du fick chansen att bära de där klockringarna, skulle du? Definitivt. Jag tror att de skulle vara perfekta för en rolig dag ute eller en ledig sammankomst med vänner. Det är andan. Moden ska vara roligt och spegla vilka vi är, och de där byxorna låter som ett utmärkt val. Lektion 5. Knepiga frågor. Jag fick en gång frågan om min största svaghet, och jag måste säga att det är svårt att svara på. Jag kan tänka mig. Det är alltid en utmaning att diskutera svagheter utan att undergräva dina styrkor. Vad sa du? Jag nämnde min tendens att vara perfektionist, eftersom det ibland kan sakta ner mig när jag vill att allt ska vara precis som det ska. Det är ett genomtänkt svar. Det visar självmedvetenhet samtidigt som du lyfter fram ditt engagemang för kvalitet. Exakt. Det är viktigt att rama in svagheter på ett sätt som illustrerar tillväxt och hur jag arbetar med dem. Det är ett bra perspektiv. Arbetsgivare uppskattar ofta ärlighet och viljan att förbättra sig. Ja, och det är en påminnelse om att alla har områden att arbeta med. Allt är en del av att vara människa. Absolut. Det är mycket mer produktivt att fokusera på hur vi kan vända dessa svagheter till styrkor. Definitivt. Så, hur skulle du svara om du fick samma fråga? Lektion 6. Modeutveckling. Moden var något mer konservativt under ett 980 och 1990-talen, även om de fortfarande är ikoniska årtionden i stilhistorien. Det är sant. Det är fascinerande hur trender speglar samhälleliga värderingar och kulturella förändringar genom åren. Exakt. De mer konservativa stilarna under dessa decennier betonade ofta elegans och klassiska silhuetter. Ja, och det är intressant att se hur dessa stilar har påverkat modernt moden och blandar klassiska element med moderna vändningar. Rätt. Många designers hämtar inspiration från tidigare decennier och skapar en vacker blandning av gammalt och nytt. Det är underbart att se hur moden utvecklas men ändå hedrar sina rötter. Tycker du inte? Absolut. Det håller samtalet om stil dynamiskt och spännande. Jag håller med. Dessutom låter det människor uttrycka sin individualitet och blanda vintagen med moderna plagg. Exakt. Allt handlar om att hitta det som resonerar med dig och göra det till ditt eget. Lektion 7. Musikaliska minnen. Hej,
Har du någonsin spelat ett musikinstrument förut? Ja, jag brukade spela piano när jag var yngre och det var en så givande upplevelse. Det är fantastiskt. Pianot är ett så mångsidigt instrument. Den kan producera så många olika musikstilar. Absolut. Jag älskade att kunna spela klassiska stycken såväl som moderna låtar. Det kändes som att jag kunde uttrycka mina känslor genom musik. Det är skönheten med musik, eller hur? Det har ett sätt att koppla oss till våra känslor och minnen. Definitivt. Jag minns fortfarande spänningen med att uppträda på konserter. Det var både nervkittlande och spännande. Jag kan tänka mig. De stunderna måste ha varit oförglömliga. Spelar du fortfarande? Jag gör inte lika mycket som jag brukade, men jag sitter ibland för att spela mina favoritlåtar. Det är som att återknyta kontakten med en gammal vän. Det är härligt. Musik har en tidlös kvalitet som kan väcka så många minnen. Lektion 8. Idealiskt boende. Helst vill jag ha en lägenhet med 2 sovrum med balkong för att njuta av den friska luften och utsikten. Det låter perfekt. Att ha utomhusutrymme kan verkligen förbättra din livsupplevelse, särskilt i en stad. Absolut. En balkong skulle vara bra för att koppla av med en bok eller njuta av ett morgonkaffe medan du njuter av solen. Ja. Jag kan redan föreställa mig det dekorerade med växter och mysiga sittplatser för en liten oas i staden. Exakt. Det är de små bekvämligheterna som får en plats att känna som hemma. Vilka egenskaper tycker du är viktiga i en lägenhet? Jag tycker att ett rymligt kök är ett måste. Jag älskar att laga mat och underhålla, så en bra kökslajot är viktigt för mig. Det är en bra poäng. Ett funktionellt kök kan verkligen föra människor samman och göra det till hemmets hjärta. Definitivt. Och att ha tillräckligt med naturligt ljus är också viktigt. Det skapar en varm och inbjudande atmosfär. Ja. Ljus kan helt förändra atmosfären i ett utrymme, vilket gör att det känns luftigt och öppet. Lektion 9. Marknadsföringsstrategier. Definitivt. Hur är det med innehållsmarknadsföring? Hur har vi det på det området på sistone? Innehållsmarknadsföring är avgörande för vårt varumärkes synlighet, och jag har märkt ett visst positivt engagemang från våra senaste kampanjer. Det är fantastiskt att höra. Engagerande innehåll kan verkligen skapa en koppling till vår publik. Vilka strategier implementerar vi? Vi har fokuserat på historieberättande och tillhandahållande av värdefull information som resonerar väl hos vår publik. Det är smart. Människor uppskattar innehåll som inte bara informerar utan också underhåller. Använder vi också sociala medier effektivt? Ja, vi delar utdrag av vårt innehåll på olika plattformar för att nå en bredare publik. Det har varit ganska effektivt hittills. Det är fantastiskt. Jag tror att konsekvens i inlägg är nyckeln till att hålla vår publik engagerad och intresserad. Absolut. Dessutom kan interaktion med vår publik genom kommentarer och meddelanden främja en känsla av gemenskap. Exakt. Att bygga den relationen kan göra tillfälliga tittare till lojala följare, vilket är ovärderligt för vårt varumärke. Lektion 10. Buggmedvetenhet. Många människor är rädda för buggar, och det är intressant att överväga varför den rädslan finns.
Absolut. Vissa insekter gör dåliga saker, som att äta grödor eller invadera hem, vilket kan skapa en negativ uppfattning. Det är sant. Det är dock viktigt att komma ihåg att inte alla buggar är skadliga. Många spelar avgörande roller i ekosystemet. Exakt. Till exempel är bin viktiga för pollinering, och utan dem skulle många växter inte överleva. Ja. Det är fascinerande hur varje varelse har sin plats i naturen, även om de verkar skrämmande vid första anblicken. Jag håller med. Att utbilda oss själva om fördelarna med vissa buggar kan hjälpa till att minska rädsla och främja samexistens. Definitivt. Att förstå deras roll kan förändra vårt perspektiv, vilket gör att vi uppskattar det mer. Absolut. Vi kanske borde hålla en workshop för att lära andra om vikten av buggar i vår miljö. Det är en lysande idé. Det kan hjälpa till att främja en mer positiv attityd gentemot dessa ofta missförstådda varelser. Lektion 11. Dagliga äventyr. Det är som att ge sig ut på ett mini-äventyr varje gång vi går en promenad, eller hur? Absolut. Varje promenad kan leda till oväntade upptäckter, oavsett om det är en ny park eller ett charmigt café. Ja. Det är häpnadsväckande hur bara att gå utanför kan öppna upp en värld av möjligheter. Vad gillar du mest med att gå? Jag älskar den friska luften och möjligheten att rensa tankarna. Det är ett bra sätt att reflektera över dagen och hitta inspiration. Exakt. Det finns något uppfriskande med att vara utomhus som verkligen kan öka vårt humör och kreativitet. Dessutom är det ett underbart sätt att hålla sig aktiv utan trycket från ett formellt träningspass. Det känns naturligt och roligt. Ja. Och det är en chans att få kontakt med samhället, särskilt när du ser bekanta ansikten på vägen. Definitivt. Dessa små interaktioner kan förgylla vår dag och få oss att känna oss mer anslutna till vår omgivning. Så sant. Varje promenad blir ett litet äventyr fyllt av potential, och jag älskar det perspektivet. Lektion 12. Projektplanering. Ja, det låter riktigt intressant. Hur skulle vi gå tillväga för att sätta upp det? Jag tror att det första steget är att beskriva våra mål och vad vi vill uppnå med projektet. Det är vettigt. Att definiera våra mål hjälper oss att hålla fokus och mäta vår framgång. Vad tycker du ska komma härnäst? Efter det kunde vi skapa en tidslinje för att kartlägga våra milstolpar och deadlines, vilket säkerställer att vi håller oss på rätt spår. Exakt. En tidslinje hjälper oss att hantera vår tid effektivt och hålla projektet framåt. Det är också viktigt att tilldela uppgifter baserat på varje persons styrkor, så att alla kan bidra effektivt. Absolut. Att utnyttja allas kompetens kommer att förbättra kvaliteten på vårt arbete och göra processen smidigare. Dessutom kommer regelbundna incheckningar att vara avgörande för att möta eventuella utmaningar och fira våra framsteg på vägen. Det är en bra poäng. Att hålla kommunikationen öppen kommer att säkerställa att vi alla förblir anpassade och motiverade under hela projektet. Lektion 13. Fräscha upp. Varje morgon borstar jag tänderna och tvättar ansiktet för att fräscha upp och känna mig redo för dagen. Hur är det med dig? Jag gör något liknande. Jag tycker att börja min morgonrutin med de enkla uppgifterna verkligen hjälper till att väcka mig och sätta en positiv ton.
Exakt. Det är otroligt hur bara lite egenvård kan göra så stor skillnad i vårt humör och energinivåer. Absolut. Jag tycker också om att lägga till en skvätt kallt vatten i mitt ansikte. Det känns uppfriskande och uppfriskande. Det är ett bra tips. Jag har hört att det kan hjälpa till att förbättra cirkulationen och få vår hud att se friskare ut. Ja. Dessutom ger känslan av renhet och fräschhet mig självförtroende att ta itu med vad dagen än för med sig. Jag kunde inte hålla med mer. Det är dessa små ritualer som ger oss kraft och får oss att känna att vi kan ta oss an världen. Definitivt. Och ibland gillar jag att spela lite optimistisk musik medan jag gör mig redo. Det bidrar till morgonens positiva energi. Det låter kul. Musik kan verkligen höja vårt humör och få dessa rutinuppgifter att kännas roligare. Lektion 14. Matinköp. Hej. Vet du var frukterna finns? Jag funderar på att ha några färska till ett mellanmål senare. Säker. De är i gång 6, precis bredvid grönsakerna. Du hittar ett stort urval där. Det är perfekt. Jag älskar att plocka ut färsk frukt. Det känns alltid som ett hälsosamt val. Absolut. Dessutom är de så mångsidiga. Du kan äta dem för sig eller lägga dem i smoothies och sallader. Exakt. Jag funderar på att få lite jordgubbar och kanske lite bananer till frukost. Bra val. Jordgubbar är läckra och bananer är så praktiska för snacks på språng. Säkert. Har du några favoritfrukter som du alltid har i lager hemma? Jag har alltid äpplen och apelsiner. De är både uppfriskande och håller länge. De är utmärkta. Det är trevligt att ha en mängd olika frukter för att njuta av olika smaker och näringsämnen. Lektion 15. Rumstillgänglighet. Det är goda nyheter. Vi har ett rum tillgängligt för dig. Det är mysigt och väl beläget. Det är jättebra. Hur mycket kommer det att kosta per natt? Jag vill se till att den ryms inom min budget. Priset är ganska rimligt. Det är $100 per natt och det inkluderar frukost och wifi. Det låter rättvist. Jag uppskattar att ha frukost ingår. Det gör morgnarna mycket lättare. Absolut. Dessutom är platsen idealisk, nära många attraktioner och kollektivtrafik. Det är ett stort plus. Att vara centralt kan spara mycket tid när du utforskar området. Exakt. Du kommer att kunna njuta av din vistelse utan att oroa dig för att pendla för mycket. Jag är såld. Låt oss slutföra bokningen. Jag kan inte vänta med att slå mig ner och börja utforska. Stor. Jag tar hand om detaljerna och du är redo för ditt äventyr. Lektion 16. Globala konflikter. När vi tänker på framtiden, hur är det med de pågående konflikterna i olika delar av världen? Det är en kritisk fråga. Det är oroande att se hur många regioner som kämpar med oroligheter och våld. Exakt. Det påverkar så många liv och skapar utmaningar för global stabilitet och fred. Ja, och jag tror att internationellt samarbete är avgörande för att ta itu med dessa frågor effektivt. Absolut. Länder måste samarbeta för att hitta lösningar och främja förståelse mellan olika kulturer.
Det är en komplex situation, men dialog och diplomati kan bana väg för varaktig förändring. Håller med. Utbildning och medvetenhet spelar också en avgörande roll för att förhindra att konflikter eskalerar ytterligare. Ja, att stärka samhällen med kunskap kan främja fred och motståndskraft mot våld. Det är ett hoppfullt perspektiv, och jag tror att framsteg är möjliga med gemensamma ansträngningar. Lektion 17. Viktigt före avresa. Innan vi går, vad behöver vi bocka av på vår lista? Bra idé. Jag tycker att vi bör se till att vi har våra resedokument och alla nödvändiga biljetter redo. Absolut. Att ha allt organiserat kommer definitivt att göra vår avresa smidigare. Vad mer vill du ta med? Vi bör också överväga att packa snacks och drycker för resan. Det gör resan så mycket trevligare. Det är en bra poäng. Dessutom kan det spara pengar snarare än att köpa allt på flygplatsen. Exakt. Jag gillar också att ta med en bok eller ladda ner några poddar för att underhålla mig under resan. Ja. Att ha något att läsa eller lyssna på kan få tiden att flyga iväg. Något mer vi behöver. Låt oss inte glömma laddarna för våra enheter. Det är viktigt att hålla kontakten, särskilt när du reser. Bra tänkt. Jag ska se till att packa min också, så vi är redo för vårt äventyr. Lektion 18. Dagliga anslutningar. Bra kontakter idag. Hej på er. Hur har din dag varit hittills? Hej. Det har varit ganska bra. Tack för att du frågade. Jag har varit upptagen med jobbet, men jag lyckades ta en skön paus. Det är fantastiskt att höra. Att ta pauser är viktigt för att hålla sig produktiv och utvilad hela dagen. Absolut. Jag gick ut för en snabb promenad och det hjälpte mig att rensa mitt sinne och öka min energi. En promenad låter härligt. Det är fantastiskt hur naturen kan föryngra oss, även för bara några minuter. Ja. Jag känner mig alltid mer fokuserad efter lite frisk luft och byte av landskap. Hur är det med dig? Hur har din dag varit? Det har varit bra. Jag har arbetat med några projekt och jag är nöjd med de framsteg jag har gjort. Det är häftigt. Det är alltid givande att se dina ansträngningar löna sig. Vilka projekt arbetar du med? Jag håller på att utveckla några nya innehållsstrategier och jag är exalterad över riktningen det är på väg. Lektion 19. Kontroversiella perspektiv. Snovs artikel var ganska kontroversiell. Inte alla höll med honom om att vetenskap och teknik ignoreras. Det är sant. Det är intressant hur olika åsikter kan väcka så livliga diskussioner i vårt samhälle. Exakt. Vissa tror att framsteg prioriteras, medan andra känner att de förbises. Ja, och det är viktigt att överväga båda sidor av argumentet för att förstå hela bilden. Absolut. Att föra en dialog om dessa ämnen kan leda till större medvetenhet om de aktuella frågorna. Det är en påminnelse om att vi bör vara öppna för olika perspektiv och uppmuntra sunda debatter. Ja, och att utforska olika synpunkter kan hjälpa oss att växa och utvecklas i vår förståelse av komplexa frågor. Definitivt. Det är viktigt att hålla sig informerad och kritiskt utvärdera informationen vi får.
Jag håller med. På så sätt kan vi bidra positivt till diskussioner och förespråka balanserade framsteg. Lektion 20. Studievanor. Nej, jag brukar plugga långa timmar på en gång. Det är så jag alltid har förhållit mig till mitt lärande. Jag förstår det, men att bryta upp det kan hjälpa dig att hålla fokus och behålla information bättre. Det är en bra poäng. Jag antar att jag precis har vant mig vid min rutin, men jag är öppen för att prova nya metoder. Absolut. Kortare studiepass med pauser emellan kan faktiskt öka produktiviteten och kreativiteten. Jag kan se hur det kan vara effektivt. Det låter hjärnan vila och ladda om innan den dyker in igen. Exakt. Dessutom kan det minska utbrändhet och hålla din motivation hög på lång sikt. Jag tror jag ska ge det ett försök. Att blanda ihop mina studievanor kan leda till bättre resultat. Definitivt. Det handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig, och att experimentera är en del av resan. Jag uppskattar dina råd. Jag ska börja implementera kortare sessioner och se hur det går. Lektion 21. Sommarvärme. Följt av sommaren kan det bli väldigt varmt på sommaren, vilket gör utomhusaktiviteter till en utmaning. Det är sant. Värmen kan vara överväldigande, särskilt under dygnets rusningstid. Exakt. Det är viktigt att hålla sig hydrerad och undvika för mycket solexponering under dessa tider. Absolut. Jag försöker alltid planera mina utomhusaktiviteter för tidig morgon eller sen eftermiddag när det är svalare. Smart drag. Dessa tider är perfekta för att njuta av naturen utan att känna sig utmattad av värmen. Dessutom är det ett utmärkt tillfälle att uppskatta skönheten i soluppgången eller solnedgången. Ja. Det är något magiskt med färgerna på himlen under dessa ögonblick. Definitivt. Att hålla sig sval och bekväm är nyckeln till att njuta av sommarmånaderna till fullo. Jag håller med. Med lite planering kan vi göra det bästa av sommaren samtidigt som vi är säkra. Lektion 22. Sportrivalitet. Du vet, jag känner mig så lycklig när New York Giants, ett lag många fans skulle ge sin högra arm för att slå, skickade en present till mig. Det är en komplimang. Det visar verkligen graden av respekt de har för sina rivaler, eller hur? Absolut. Det är en påminnelse om att även i hård konkurrens finns det utrymme för sportanda och kamratskap. Exakt. Jag tror att det är viktigt för lag att erkänna sina rivaler, eftersom det ökar spänningen i sporten. Ja, och det skapar minnesvärda ögonblick för fansen, som trivs med dramatiken i dessa rivaliteter. Vad skulle du göra om du fick en gåva från ett rivaliserande lag? Jag skulle förmodligen uppskatta det som ett unikt minnesmärke, något som påminner mig om de spännande matcherna vi har sett. Rätt. Det är ett sätt att fira konkurrensandan och berättelserna som utspelar sig på planen. Definitivt. Rivalitet är det som gör sport så engagerande, och dessa gåvor symboliserar den ömsesidiga respekt som kan finnas. Exakt. Det är en vacker påminnelse om att även i konkurrens kan vi uppskatta talangen och hängivenheten hos våra motståndare. Lektion 23. Det är väsentliga att öva. Jag tror att det är en bra idé att ha det övningsmaterialet till hands. De är alltid användbara för våra sessioner.
Absolut. Att ha rätt verktyg kan avsevärt förbättra vår lärandeupplevelse och hålla oss motiverade. Ja, och det låter oss fokusera på att förbättra våra färdigheter utan onödiga distraktioner. Vad tycker du att vi ska prioritera för vår praktik? Jag tror att vi bör börja med grunderna, som uppvärmningsövningar, för att förbereda våra sinnen och kroppar. Det är helt vettigt. En bra uppvärmning kan verkligen sätta tonen för en produktiv session. Exakt. Sedan kan vi gå vidare till specifika tekniker som vi vill förbättra och se till att vi täcker alla aspekter. Jag gillar det tillvägagångssättet. Det håller vår praktik strukturerad och låter oss följa våra framsteg på ett effektivt sätt. Definitivt. Dessutom är det alltid tillfredsställande att se tillbaka och se hur långt vi har kommit genom konsekvent träning. Exakt. Med rätt tankesätt och resurser kan vi göra betydande framsteg i vår kompetens. Lektion 24. Valutaomvandling. Jag kan få 1200 lokal valuta. Det är jättebra. Kan du hjälpa mig att förstå hur det konverteras till dollar? Säker. Det är alltid bra att veta växelkursen innan du reser, så att du kan budgetera ordentligt. Exakt. Jag vill vara säker på att jag får ut det mesta av mina pengar samtidigt som jag njuter av min resa. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att känna till omvandlingen kan hjälpa dig att mäta hur mycket du kan spendera på mat och aktiviteter. Ja, och det är också avgörande för dricks och andra utgifter som kan dyka upp under mina resor. Absolut. Att ha ett bra grepp om den lokala valutan kommer att göra din upplevelse mycket smidigare. Så, hur håller jag reda på priserna när jag är där? Du kan använda appar som ger realtidsväxelkurser. De är mycket bekväma för resenärer på språng. Det är en bra idé. Det kommer definitivt att hjälpa mig att hålla mig inom min budget och fatta välgrundade beslut. Lektion 25. Matinköp. Jag köpte färska grönsaker, frukt, bröd och några mejeriprodukter idag. Det känns bra att ha nyttig mat hemma. Det låter underbart. Färska ingredienser är viktiga för att tillaga näringsrika måltider. Vilka recept har du i åtanke? Jag funderar på att göra en färgglad röra med grönsakerna och kanske en fruktsallad till efterrätt. Det låter läckert. Vokning är så mångsidig. Du kan mixa och matcha vad du än har till hands. Exakt. Dessutom är de snabba att förbereda, vilket är perfekt för hektiska veckokvällar. Och fruktsalladen är en fin touch. Det är uppfriskande och ett bra sätt att använda extra frukter. Ja. Jag älskar hur matlagning med färska råvaror inte bara smakar bättre utan också är bättre för vår hälsa. Definitivt. Det är ett bra sätt att ta hand om oss själva samtidigt som vi njuter av matlagningsprocessen. Exakt. Jag är glad över att komma igång med dessa måltider och njuta av smaken av färskvaror. Lektion 26. Sea Encounter. Ja, jag hade ett möte med en sällsynt art av havsdjur när jag dykte förra sommaren. Det var verkligen otroligt. Det låter fantastiskt. Vilken typ av havsdjur såg du och hur kändes att möta den? Jag stötte på en livlig havssköldpadda som gled graciöst genom vattnet, och det kändes overkligt att bevittna sådan skönhet på nära håll.
Det måste ha varit en hisnande upplevelse. Havssköldpaddor är sådana majestätiska varelser. Lyckades du ta några bilder? Ja, jag tog några fantastiska bilder, men ingenting kan jämföras med känslan av att vara i vattnet med den. Jag kan bara föreställa mig. Det är dessa ögonblick som gör dykning så speciell. Att vara med naturen är verkligen oförglömligt. Absolut. Varje dik har potential för unika möten som kan förändra vårt perspektiv på det marina livet. Definitivt. Det är en påminnelse om hur viktigt det är att skydda våra hav och de otroliga varelser som lever i dem. Exakt. Upplevelser som denna inspirerar oss att förespråka bevarandeinsatser och bevara marina ekosystem. Lektion 27. Inköpslista. Vad står på inköpslistan idag? Vi behöver ägg, mjölk och bröd för veckan som kommer. Låter bra. Dessa häftklamrar är viktiga för så många måltider. Finns det några specifika märken du föredrar? Jag brukar gå på ekologiska alternativ, speciellt för ägg och mjölk. De smakar så mycket bättre. Jag håller med. Ekologiska produkter har ofta en rikare smak och är överlag hälsosammare. Hur är det med bröd? Till bröd väljer jag gärna fullkorn. Den är mer mättande och fylld med näringsämnen. Det är ett utmärkt val. Fullkornsbröd är perfekt till smörgåsar eller rostat bröd. Vill du lägga till något mer i listan? Kanske lite färsk frukt och grönsaker. De är bra att äta och lägga till i måltider. Absolut. Låt oss se till att vi har ett bra utbud för att hålla våra måltider intressanta och näringsrika. Perfekt. Med alla dessa väsentligheter är vi redo för den kommande veckan. Lektion 28. Konstmaterial. Jag märkte att de har anteckningsböcker och pennor, men de har också olika konsttillbehör som färger och penslar. Det är fantastiskt. Att ha ett urval av konstmaterial kan verkligen inspirera till kreativitet. Vad tror du att du ska hämta? Jag funderar på att skaffa lite vattenfärger att experimentera med. De är så mångsidiga och roliga att använda. Bra val. Akvareller kan skapa så vackra effekter. Har du några projekt i åtanke? Jag vill testa att måla landskap. Det är något magiskt med att fånga naturen på papper. Det låter underbart. Jag älskar hur konst låter oss uttrycka vårt perspektiv på världen omkring oss. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att varva ner och koppla av efter en hektisk dag. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss hitta några kvalitetsborstar medan vi håller på. De kan göra stor skillnad i vårt arbete. Absolut. Bra penslar kan lyfta våra konstverk och hjälpa oss att uppnå de effekter vi önskar. Lektion 29. Kinesiska muren. Visste du att det finns en mur byggd över hela norra Kina? Den här försvarsmuren sträckte sig över nästan 2000 miles och hade en fascinerande historia. Ja, kinesiska muren är en sådan otrolig ingenjörskonst. Det måste ha tagit enorma ansträngningar att bygga. Absolut. Det är anmärkningsvärt att tänka på de tusentals arbetare som bidragit till dess konstruktion genom århundradena. Och det tjänade flera syften, från försvar till gränskontroll. Vilken viktig del av kinesisk historia. Rätt. Det är inte bara en vägg,
Det representerar styrkan och beslutsamheten hos en civilisation. Definitivt. Dessutom måste utsikten från väggen vara hisnande, med utsikt över det vackra landskapet. Jag kan bara föreställa mig. Att gå längs det skulle kännas som att ta ett steg tillbaka i tiden och uppleva historien på egen hand. Exakt. Det är en påminnelse om hur kultur och historia bevaras genom sådana monumentala strukturer. Jag skulle gärna besöka den en dag. Det står definitivt på min reselista. Lektion 30. Cavebesök. Visst, inga problem. Vi kan också prova det där nya kaffet alla pratar om. Jag har hört fantastiska saker. Det låter som en rolig idé. Att byta miljö kan vara uppfriskande, särskilt på en ny plats. Exakt. Jag är nyfiken på deras meny och vilka unika drinkar de erbjuder. Har du kollat upp det än? Inte än, men jag har sett bilder på nätet och atmosfären ser mysig och inbjudande ut. Det är fantastiskt att höra. En bekväm miljö är alltid ett plus när du vill koppla av och njuta av din tid. Absolut. Jag tror att det kommer att vara den perfekta platsen att komma ikapp och varva ner över lite utsökt kaffe. Ja, och att prova deras bakverk kan också vara en härlig behandling. Definitivt. Jag är spänd på att se vad de har att erbjuda. Det kommer bli ett trevligt litet äventyr. Jag kan inte vänta. Låt oss planera för att åka i helgen och njuta av lite kvalitetstid tillsammans.